Saker och ting är inte riktigt alltid som de ser ut att vara. Han som sprider positiv energi, inspirerar och brukar stå här och prata om hur alla kan vara med och uppfylla sin fulla potential. Inte ens han mår alltid jättebra. 23 procent, sätt den siffran i huvudet Snabbt. 23 procent. Den siffran indikerar hur många människor mellan 16 och 29 år i Sverige som mår psykiskt dåligt idag. 23 procent. Den här siffran har växt ganska betydligt under de senaste tio åren. Och vi måste gemensamt, för vår egna skull, förändra det här. Jag tror alla här inne vet vad det är vi pratar om. För alla har någon gång känt att de inte har mått på topp, eller haft någon i sin närhet som inte har gjort det. Självklart, av olika anledningar och i olika utsträckning. Men alla har nog känt sig utsatta, stressade eller deppiga någon gång. Jag framstår ofta som en väldigt positiv och framåt person. Kanske till och med jag vissa som framgångsrik. Ofta framstår jag som en person som är stark, självsäker och hela tiden glad. Men så var inte alltid fallet. När jag var elev här på VRG så tror jag att många fick den uppfattningen av mig att allting bara är frid och fröjd. Jag pratade om hur vi kan förbättra elevkåren och få oss att göra ett mycket bättre arbete. Men det var bara den yttre sidan av mig som visades. Bakom alla positiva ord så fanns det också en annan berättelse. Och den tänkte jag dela med mig av nu. Ibland när jag kom hem och tittade mig själv i spegeln så kände jag att det var ett annat jag som jag såg där. Det var inte det yttre jaget som jag visade när jag var i skolan utan det var ett inre jag som kände mig stressad och ibland inte kunde göra något annat än att bara sitta på en soffa och må dåligt. Under en lång period orkade jag inte ens gå på mitt fotbollslags fotbollsträningar för att jag kände mig så svag. Och det finns många anledningar till det här. Jag kan inte peka ut en enstaka som... Har gjort, har gjort allt det här. Men en av de sakerna handlade om min kropp och hur jag såg ut. När jag var liten var jag väldigt smal och jag hade bland annat ett revben som var lite intryckt. Jag hade inte den kroppen och det utseendet som jag önskade att jag skulle ha. Och det hände vid många tillfällen också att någon kom fram och kommenterade. Vad spinker du ser ut, eller du borde gå och börja träna. Självklart var det här någonting som påverkade mig väldigt starkt. Och som påverkade mig även när jag gick på gymnasiet och som påverkar mig än idag. Och om den här historien har påverkat mig på det här sättet och varit en kamp för mig. Så finns en annan kamp som har varit ännu tyngre. En kamp som för vissa är jättetung, för andra kanske är lite lättare. För mig tog det 19 år innan jag kunde berätta för mina föräldrar att jag var homosexuell. Och just när jag berättade det för dem så var det inte något dramatiskt. Det var helt enkelt jag berättade, det var ett okej, det var inga konstigheter. Men för mig Så har det betytt otroligt mycket. För ända sedan den dagen har jag känt mig så otroligt trygg i mig själv till skillnad från hur jag kände mig innan. Och Det här var alltså efter att jag tog studenten. Självklart är det så att än idag mår jag inte alltid bra och är inte alltid på topp. Men jag har i alla fall accepterat att det är okej okay att vara annorlunda. Och att jag har brottats mot utseendeideal och en rädsla för att vara annorlunda det är någonting som jag nu kan lägga bakom mig men ändå ta med mig för att bli starkare framöver. Någonstans i den här berättelsen och många andra berättelser som vi har fått höra speciellt under det senaste halvåret som har handlat om en annan sak, men som kanske har ingivit liknande känslor så tror jag att vi kommer närmare lösningen på problemet med psykisk ohälsa och dålig självkänsla hos ungdomar. Bara den saken, att du känner att du har någon som du kan berätta dina känslor för är så otroligt viktigt. Att vara ärlig mot sig själv och att vara ärlig mot andra. Det är ingen som har sagt att det finns ett rätt tillfälle för att berätta om du har blivit sexuellt utnyttjad eller om du bär på en berättelse om din sexuella läggning eller du känner dig stressad, har ätstörningar eller någonting annat. Det är bara någonting som vi kan känna själva. Men att ha modet att ändå kunna berätta Kanske för någon. Det behöver inte vara föräldrarna i första hand men kanske till en kompis, eller en kurator eller en lärare. Det är ett väldigt stort steg för att kunna ta sig framåt i livet. Och en annan sak som är mycket viktig det är att alla kan vara öppna att lyssna och respektera varje person som har en berättelse. Att vi kan sätta oss ner och förstå att folk upplever saker på olika sätt. Det som är tufft för mig behöver inte vara tufft för dig och det som är tufft tufft för för dig behöver inte vara tufft för mig. Men det är otroligt viktigt att vi ändå kan respektera att det ser ut på det sättet. Jag tror att det här är en av de mest betydelsefulla sakerna vi kan göra för att få ungdomar att känna sig mer självsäkra. Tillsammans så är jag övertygad om att vi vill bekämpa den psykiska ohälsan. Jag är övertygad om att vi KAN bekämpa den psykiska ohälsan och jag vet att vi SKA bekämpa den psykiska ohälsan. Och Det här gör vi på en resa. Den resan har redan börjat och vi ska föra den vidare med beslutsamhet för att alla ungdomar ska känna att de har en bra självkänsla. Tack för mig.